Dags för A-final där vi har med nummer 1, Mia Eriksson, IFK Tärendö. Med start nummer 3, Lina Korsgren, Falun Bålänge. Start nummer 4, från Norge, Sara Svensson. Start nummer 6, från Pite Elite, Susanne Nyström. Start nummer 8, från Norge, Sigrid Ås. Och start nummer 10, också här från Norge, Agneta Åsheim. Det är 3 svenskor och 3 norskor upplagt för en härlig dramatik. Och ett slag mellan Sverige och Norge i D21s A-final. Lina Korsgren som sticker i starten. Mycket, mycket bra start från Lina som också fantastiskt bra idag. Hon var ju 3 i kvalet och har åkt väldigt, väldigt bra nu. Är hon så bestämd redan från början. Och går riktigt bra här i början, alltså Lina Korsgren. Susanne Nyström hamnar lite på efterkärken faktiskt. Är sist upp för den där första backen. Där alltså Lina Korsgren från Falun Borlänge har spetsen när hon nu är på väg bort mot H-nålen. Det är alltså A-finalen i D21. Allt igen Falun Borlänge. Lina Korsgren där framme i täten. Men som ni ser, det är tätt, tätt, tätt där bakom. De är väl samlade. Övriga svenskor, Mia Eriksson 4, Susanne Nyström med 6 i det här läget. När det alltid är Lina Korsgren, Falun Borlänge, som är i ledningen. Mia Eriksson kommer närmare, gör en väldigt bra kurva där. Mia Eriksson får en väldigt fort. Åker hela vägen upp till ledningen faktiskt. Mia Eriksson, Lina Korsgren, bredd. Ligger bredvid varandra. Närmast bakom där är nummer 4, Sara Svensson ifrån Norge. Och Mia Eriksson, kolla på turbon hon har plockat in nu. Oj, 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 vilken fart på Mia Eriksson. Och Lina Korsgren kan inte följa, ingen annan kan följa heller. Det är Mia Eriksson från IFK Tärendö. Fantastiskt bra kört här runt dammen. Och hon är på väg mot seger, så känns det. För det var en imponerande kurva här runt dammen från Mia Eriksson. Titta på ledningen och kommer där nere. Ah, det är utklassning. Fantastiskt bra kört. Mia Eriksson, IFK Tärendö. Det är inte bara Charlotte Kalla. Det är också Mia Eriksson. Hon kommer där och Lina Korsgren är alltjämt tvåa. Sara Svensson försöker där utanför. Men Lina Korsgren håller undan alltjämt. Och Mia Eriksson, vilken seger. Fantastiskt bra kört Mia. Och det räcker till seger här alltså. Och tvåa blir Lina Korsgren, Falun Borlänge. Och på en tredje plats, nummer 10, Agneta Åsheim. Och jag tror att Susanne Nyström räckte fram till en fjärde plats. Men segern alltså till Mia Eriksson Tärendö.